Hej Alfred! Tja! Vad heter du? Jävla modell! Vad heter du Alfred? Ja, gissa. Gissa vad han heter! Men, Jocke. Det är en movie about Alfred Sköld. It's a movie. Gangster-Affe. Alltså Affe. Vi gillar ju gangsters vi. Hej Martin. Vad kör du för bil då Affe? Kör Saab Turbo. Det är nog rätt logiskt. Va, ja. Nej Affe.